God kväll. Ja, idag kan vi presentera ny statistik som visar att narkotikamissbruket bland ungdomar ökat dramatiskt. Samtidigt varnar polisen för att drogerna blivit både starkare och mer beroendeframkallande. Nyheternas Marcus Noterius följde med Lennart Karlsson från Citypolisen i Stockholm. Här förvarar vi då beslagtagen narkotika. Det här kan man säga, det här är bara de senaste dygnens skörd. Och den oroväckande narkotikatrenden ser likadan ut över hela landet. I CANs, Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysningsårliga undersökning, framkommer att framförallt gymnasiepojkar idag i allt större utsträckning hamnar i drogträsket. Där har det bara på de fem senaste åren skett en ökning på över 30% av de som testat narkotika. Det säger väl att flera killar då framförallt använder narkotika idag. Både i storstäderna, framförallt storstäderna, men kanske också i andra mätningar runt om i landet. Tittar man också på frågor om man har brukat de senaste 30 dagarna som är mer mått på regelbundet bruk, så ser man även där statistiskt säkerställda ökningar de senaste 5-6 åren. Knarktillverkarna använder sig dessutom idag av allt mer sofistikerade metoder för att framställa exempelvis cannabis, vilket medfört att den så kallade THC-halten, alltså det ämne som ger själva rusningseffekten, idag är högre än tidigare. Det medför på lång sikt att risken att bli beroende ökar avsevärt och på kort sikt innebär en livsfara. Det finns ju allvarliga risker. Vi har ju haft dödsfall i Stockholm som beror på akuta THC-rus där man får förvirringstillstånd och annat och dör som en direkt följd av det här. De narkotikapoliser jag har varit i kontakt med bekräftar bilden av att allt fler unga idag använder narkotika, och det är också allt fler unga som grips för narkotikabrott. Och polisen ser bekymmersamt på den här oroväckande utvecklingen och kräver att någonting måste göras. Att det är så pass många som idag inte tycker att det är några konstigheter att använda cannabis och narkotika, det är ju någonting som samhället måste ta krafttag emot. Både ja, annars så har vi ett samhällsproblem som vi kommer få plikta för under lång tid framöver.